God eftermiddag och välkommen till Fikasnack om framtidens utbildning. Det vattnas lite i munnen när man ser det där introt. Jag funderar på att göra lite skralare, mer skorpor, mindre bakverk. Det är fantastiskt att kunna säga att idag så har vi alltså ett nytt avsnitt, men vi har också fått vår i Stockholm. Det satt långt inne, men nu är den här. Jag heter Johan Flidfridell, jag sitter på IT-avdelningen och jobbar med den här podden. Och idag så har vi en ganska stor samling, så vi är 4 personer håller ordning på ljudmässigt om man lyssnar på Spotify efteråt. Jag Johan och sen så har jag programkoordinator Per. Hej Per! Hej Johan, kul att vara med. Ja, visst är det härligt. Jag ska inte säga att vi kan det här nu, men nu har vi gjort det här några gånger. Men lyckligtvis så har vi ännu fler trevliga gäster med oss också. Vi kan väl börja hälsa dig välkommen. Gunnar, du sitter ju i programledningen också för framtidens utbildning. Gunnar Tibet. Ja, tack. Andra gången som jag är med här i podden. Yes, och vi har också en livslevande riktig gäst också som inte är en del av framtidens utbildning, och det är Marcus Hidell. Hej och varmt välkommen. Hej och tack så mycket. För mig är det då första gången jag är med i en sån här podd, men jag ska försöka hänga med i tempot. Ja, vi ska göra vårt bästa. Vi kan väl säga så här då att bara några sådana här disclaimers då när man rullar igång då, det är att det här är inte KTHs officiella ståndpunkt i någon fråga egentligen. Det är inte framtidens utbildningsståndpunkt, utan det här är 4 kollegor på KTH som diskuterar saker vi tycker är viktiga och spännande. Och det är klart att vi står nog för det allra mesta, men allt kan inte sägas är KTHs liksom, åsikt i fråga X eller Y. Vi ger oss ju också in i de här samtalen lite granna oförberedda. Alltså det är klart att vi har en idé om vi ska prata om, men det är inte klippt utan vi sänder live, och det som ligger ute sen är också live på gott och ont då. Så det kan vara bra att veta. Men vi tänkte väl att vi ska låta våra gäster presentera sig lite kort. Och Gunnar, du är inte bara här som framtidens utbildning utan också som grundutbildningsansvarig vid Skiskolan. Men lite kort om vilka ni är, vad ni gör vid KTH och vad ni har för bakgrund. Ska vi börja med dig, Marcus? Absolut, tack så mycket. Jag är alltså grundutbildningsansvarig på skolan för elektroteknik och datavetenskap. Och det är jag sedan den 1 april. Men jag har ju ett förflutet som vice grundutbildningsansvarig sedan skolan startades 1 januari 2018. Så jag har haft en viss tid på mig att bli något sån varm i kläderna. Men rollen som GA, den gick jag in i den 1 april. Utöver det så är jag universitetslektor i kommunikationssystem. Jag sitter på en avdelning som heter just kommunikationssystem på datavetenskapsinstitutionen på skolan, och min geografiska placering är ute i campus Kista. Yes, och får man fråga hur känns det att bli GA? Jo, men det är ju med stor ödmjukhet naturligtvis, för det är en väldigt komplex och spännande roll att ge sig in i. Men jag har varit tillförordnad vid ett par tillfällen tidigare, så att det känns bekant i vissa avseenden i alla fall. Ja, men grattis. Det är ju sådana här roller som vi har på KTH som är, alltså det är en akronym, men som det ligger så otroligt mycket bakom. Alltså det är en stor roll att fylla, och det är en komplex organisation och utbildning är komplext. Så att det kan nog vara bra att ha lite bakgrund innan man ger sig kast på detta. Men vi har en GA till med oss, Gunnar. Du berättar lite kort vem du är. Jag har varit grundutbildningsansvarig i snart 10 år. Och har ganska lång erfarenhet vid Skolan för teknikvetenskap. Jag är vice skolchef också sedan ungefär 4 år tillbaka i den rollen. Tjänstetiteln är väl också universitetslektor i rymdteknik. Jag undervisar ganska många kurser, och där har jag också lite forskning inom det området. Så att farkostteknik och flyg- och rymdteknikprogrammen är de programmen där jag är liksom aktiv som lärare. Men omfattningen av det här grundutbildningsansvarigskapet det är 50%, så det är en halvtid. Ibland räcker det inte med de ärendena som kommer in.
Har du några tips? 10 års erfarenhet, vad ska man tänka på som ny GA? Nej, alltså, det är svårt. Alltså, jag tror att det viktigaste tipset är att hitta någon person att samarbeta med som har längre erfarenhet. Jag hade önskat att jag hade jobbat mer över skolgränserna med andra GA tidigare. Det sänker stressnivån och det finns tricks och fix som inte är nedskrivna som man får genom dialog med personer. Jag jobbar ganska mycket med Marcus nu och liksom har gjort det också även när jag var tillförordnad. Så det hjälper för oss alla att få ett bra perspektiv. Jag kan säga att det var en av huvudanledningarna till att jag faktiskt sökte rollen som GA när det blev öppet. För att just jag tycker att arbetet över skolgränserna är väldigt stimulerande och roligt och det underlättar en hel del. Så jag är rätt glad att Gunnar har 10 års erfarenhet som jag också kan luta mig på i vissa lägen. Och det är kul att ni gillar samarbete över skolgränserna då. För den som inte är på KTH hör detta. KTH är ju ett lärosäte, men vi har verksamheten hanteras, alltså forskning och utbildning i 5 olika så kallade skolor då, som är verksamhetsplatser då. Och framtidens utbildning har ju till syfte att överbrygga eller att skapa värden över skolgränser för hela KTH. Och vi kommer komma till att nu har ju framtidens utbildning gått ifrån att vara utredning och ett initiativ till att det verkligen har blivit verkstad. För att vi står precis i uppstarten av väldigt många projekt som har inkommit och vissa av dessa har då godkänts och kommer nu att rulla igång då inom ramen för framtidens utbildning. Och vi kommer inte hinna täcka alla projekt och inte ens alla skolor idag, utan detta är första i serien av samtal där representanter från olika skolor är med och pratar lite om processen bakom och projekten som nu är på väg att rulla igång då. Så att det är liksom lite kontext till dagens samtal. Ja. Och jag vet inte, Per, vill du säga någonting liksom om projektens roll i framtidens utbildning och varför vi står där vi står nu? Ja, jag kan försöka åtminstone. Det här var en process som inleddes innan jag kom in i bilden i januari som koordinator. Och det handlar delvis om att det sattes en budget för framtidsutbildning förra året där det avsattes 5 miljoner kronor till så här projektmedel. Och när det var klart så bland det första vår nya rektor sa om framtidens utbildning var att prata med våra 5 skolchefer och säga att nu finns de här pengarna. Jag vill att ni ska iterera fram eller ta fram ett antal utvecklingsprojekt som är angelägna för era skolor och inom ramen för utbildning då. Och att det är projekt som ni ska också finansiera med pengar från er skola. Och där sattes en process igång då under början på året att på respektive skola på olika sätt som jag tror vi kommer få höra senare här arbeta fram. Men vad är mest angeläget? Eller också kan man säga angeläget men också möjligt att sätta igång under året. För det var ett villkor att vi har ju 1-årsbudget här. Och ska man sätta fart på pengarna då måste man göra det här i år. Och vad kan vi sätta igång med? Och vad ska pengar användas till? Jo, det är oftast att köpa tid av personer. Så det är liksom en process att få till schemaläggning och allt annat. Och det fanns 2 villkor till i det, så att säga, att få fram de här projekten är att de ska i möjligaste mån vara skalbara. Att visst, det ska utföras på en skola och drivas därifrån. Men det ska vara skalbart inom den egna skolan eller framförallt över skolgränserna. Och det andra ordet vi använder om mönsterbrytande. Att kanske tänka lite nytt, tänka lite fritt. Och kunna göra saker på annorlunda sätt inom eller utanför de gängse ramarna som vi brukar göra saker och ting. Och det där har lett fram till en bild av väldigt många projektförslag som skolorna har jobbat fram och som vi tillsammans, när Marcus och Gunnar berättar att man samarbetar över skolgränserna som GA. Vi har ju i framtidens utbildning har och kommer att fortsätta använda grundutbildningsansvariga och de som också är vice grundutbildningsansvariga på skolorna som ett
team för programmet Framtidens utbildning. Så vi har tillsammans suttit och diskuterat att de här projekten kanske vi kan skjuta på för att det inte riktigt funkar. De här kanske är för ambitiösa eller för lite ambitiösa. De här klickar i varandra över skolgränserna. Det kanske skulle bli ett projekt. Så det har varit en iteration, nästan säga förhandling om att få fram ett antal projekt. Men det är viktigt att säga att det är inte Framtidens utbildning som program som har valt projekten. Det har skolorna själva gjort. Vi ser till att det blir en samordning och koordinering och en kunskapsdelning. Och även om då ett projekt drivs på Marcus på ECS-skolan så är det viktigt att det är ett KTH-projekt som ska vara till nytta för KTHs utbildningar. Så det är väl lite grann av bakgrunden kring det här. Ja, och sen så blev det ju då, alltså det kom ut ett call for tenders eller vad man nu ska säga då. Och där har skolorna gjort lite olika. Så vi tänkte vi dyker ner då i ECS-skolan och processen. Hur såg det ut hos er, Marcus? Och sen vi kan börja med liksom processen bakom. Ja, men det kan vi göra. Processen har ju inte varit en väldigt på förhand systematisk formulerad process, utan det här var ju mer en dialog som vi hade dels med våran skolchef och GA och vice GA, men även dialoger med våra programansvariga och med våra studierektorer. Vi hittade aldrig riktigt tillfälle eller tid att gå ut med en bred utlysning på skolan och en procedur för att granska förslag och välja ut, utan vi valde i rätt stor utsträckning att lyfta aktiviteter som vi ändå hade på gång eller som vi kanske har initierat men skulle behöva en hävstång för att komma igång, och just Framtidens utbildning skulle då kunna vara en sådan hävstång för vissa aktiviteter. Så att vi diskuterade dels då inom våran lite mindre GA-grupp och sen med de större studierektorsgruppen och programansvarigruppen. Och sen satte vi ihop ett antal olika förslag som presenterades vid ett internat där programledning och hela KTHs ledning i princip var närvarande. Och sen i samband med det så valde vi ut då 4 projekt som vi ville gå vidare med. Det betyder inte att vi inte gör någonting med de andra projekten. En del av dem kanske går igång senare. Andra har vi hittat andra finansieringsformer för, och som kanske var mer lämpliga än att profilera det just som ett renodlat FRU-projekt. Ja. Hur såg det ut på skiskolan, Gunnar? Det var en ganska snarlik process faktiskt. För jag pratade med mina grundutbildningsansvariga och sen även med så att säga ledningsgruppen på skolan om att just dialogformen, att gå ut och möta dem. Och vi begränsade den här diskussionen då till studierektorer och programansvariga. Vi har ju ganska god kännedom om vilka tankar som har förts och vilka aktuella ärenden som faktiskt skulle kunna skalas upp till och bli ett projekt. Vi fick in kanske ett 20-tal projekt, och sen den sorteringen som vi gjorde då och som vi bollade med prefekterna och skolans ledningsgrupp byggde lite grann dels på den här skalbarheten och mönsterbrytandet, men också att vi ville få en bred palett över skolans 3 områden, matematik, fysik och teknisk mekanik. Det var väldigt viktigt i den här dialogen att ingen skulle känna sig utesluten och exkluderad. Men samtidigt så låg ju det som Per var inne på, den här bemanningsbiten, det skulle komma igång här nu. Så vi fick inte ta oss vatten över huvudet. Va? Det finns ju mycket mer vi vill göra än vad som faktiskt är praktiskt möjligt. Och den där balansen kan vara lite så här frustrerande. Va? Men vi har ju haft en process där vi har liksom delvis återkopplat de andra projekten. Och de är inte bortglömda på något sätt. Men det är det här vi mäktar med nu. Och den kommunikationen tror jag är väldigt viktig. Att alla är med i framtidens utbildning. Nu råkar de här ligga liksom först i kön. Ja. Det finns väl en sak till att lägga till där. Att från framtidens utbildningshåll så hoppas vi att det här inte är enda gången det går en sån här runda och få fram utvecklingsprojekt. Det är ett sätt, det är en förändringsresa
att sätta igång ett antal sådana piloter eller utvecklingsprojekt eller probes, vad man nu kallar det, och dra lärdom av dem. Både av de som lyckas och kanske ännu mer kanske av de som eventuellt misslyckas, för att förstå varför funkar inte det trots att det var en bra idé. Och kan vi bara visa att det här är en modell som funkar, så hoppas vi att vi får minst lika mycket pengar till fortsatt utvecklingsprojekt. Och då får vi hitta möjligtvis en förfinad process för att vaska fram de projekten. Men för det är inte så att det saknas idéer. Det är precis som Gunnar säger, det saknas, och Marcus också, det saknas inte idéer. Många kanske med en annan tidshorisont bara. Och då lämpar de sig inte just nu. Lägga till också i sammanhanget det här eventet då, som Marcus beskrev när vi samlades då, ledningsgruppen. Jag menar, det finns ju regelbundna temamöten där inte hela den här konstellationen med skolcheferna, men om man ska kalla det kärntruppen, eller de här som har varit involverade att ta fram projekten, samlas med regelbundenhet och håller det här liksom samarbetsförmågan vid liv. För att just i syfte, så som jag upplever det, att stötta varandra i det här och fortsätta identifiera likheter och möjligheter till samarbete. Ja. Det är viktigt, det är bra. Jag kan bara hålla med om det. Jag tycker också att de temamötena som du beskriver har varit väldigt värdefulla, just för att man får ihop inte bara GA på våra 5 skolor utan samtliga vice GA. Så det är liksom en gruppering på i stort sett ytterligare 10 personer. Så då är vi ju rätt många som har en möjlighet att ha fruktsamma dialoger över skolgränserna, hitta nya idéer och olika typer av synergier med nya projekt. Så det där har varit väldigt värdefullt, det tycker jag. Det berikar perspektiven också. Vi får verkligen perspektiv som vi inte fick in annars när det var bara GA. Det är viktigt att vi säger det, både Marcus och Gunnar. Det här temamötena som vi kallar det, alltså med grundutbildningsansvariga och vice grundutbildningsansvariga, det är ju väldigt mycket den grupperingen som driver framtidsutbildning framåt. Vi som programledning sitter ju inte med alla expertsvar och allt, utan vi är ju mer facilitator och kan samla den här gruppen och möjligtvis då ha en del verktyg och metoder för att locka ur det bästa ur den här gruppen för att komma framåt. Ja, där har vi ju även med oss människor från verksamhetsstödet i de temamötena, vilket jag tycker är viktigt att få med också. Självklart, det är jättebra att du säger det, för det är ju en annan. Det pågår ju parallella saker på KTH. Det är allt från ekonomi i balans och ett mer sammanslaget och verksamhetsstöd och en utvecklingsresa för den delen av KTH. Där finns det också utvecklingsprojekt som berör utbildning och som vi då nu försöker gifta ihop och se till att det går i någorlunda samma takt, i varje fall inte motverka varandra. Det ska det inte göra, men att vi har mycket klar överhörning där. Ja, men kan vi få lyfta lite på förlåten och kan du lite kort beskriva några av era projekt, i alla fall på ESS, Marcus? Och den som är nyfiken på vilka är alla projekten, så finns det på intranätet under framtidens utbildning, finns det en sammanställning nu med matriser och lite olika brytningar där man kan se de här projekten. Men lite direkt från medans ämnet är hett. Ja, absolut, det gör jag gärna. Vi har då projekt inom 3 olika kategorier kan man säga. Det är inom programutveckling, inom kvalitetsarbetet på skolan och sen ett som då mer är kopplat till bedömning och examination av studenter. Ja. Och under temat programutveckling så har vi egentligen 2 projekt, varav det ena är då en större översyn över våra högskoleingenjörsutbildningar, och det är någonting som vi då gör i samarbete med CBH-skolan, eftersom vi har faktiskt en del program inom samma ämnesområden, så att vi samarbetar redan sedan lång tid tillbaka med just högskoleingenjörsprogrammen, men vi skulle nog kunna ha det samarbetet och flyta på ett bättre sätt än idag. Och där handlar väl projektet mycket om att man har identifierat en del utmaningar i form av söktryck och genomströmning, där man nu känner att det här är mönster som måste brytas och vi måste försöka göra det på ett nytt sätt och skapa högskoleingenjörsprogram som är designade och gynnsamma för våra högskoleingenjörsstudenter på ett mycket mer fokuserat sätt än vad det är idag.
Det andra programutvecklingsprojektet är nästan helt annorlunda. Det är ett nytt masterprogram inom hållbar digitalisering. Och det kommer väl vara mönsterbrytande i det avseendet att man har möjlighet att designa det här programmet från scratch nu på ett helt nytt sätt och ha väldigt mycket fokus på omedgörliga problem. Och även där så har vi samarbete med ABE-skolan som är väldigt duktiga på hållbarhetsaspekter, medan de som arbetar med programmet från vår sida och utvecklar det, de är då experter på den ämnesmässiga delen med hållbarhet kopplat till datavetenskap och elektroteknik, eller kanske mer specifikt inom ICT-området. Så det är 2 helt olika projekt kan man säga inom programutveckling. Och de andra 2 är dels ett som handlar mer om att implementera lärarlag och team av vad vi kallar för critical friends eller kritiska vänner. Det kan ju ha en viss skräckinjagande klang. Man ska nog se det som konstruktiva vänner då, som ska kunna hjälpa till både vid utveckling av utbildning och när det uppstår problem och när man vill stöta och blöta frågor med sådana som är erfarna utbildningsutvecklare. Det är någonting vi skulle vilja få på plats så att det fungerar mer systematiskt och att det flyter liksom lite av sig själv och gärna ihop med lärarlag inom olika områden. Så att det är ytterligare ett projekt som vi vill inte starta från scratch, men det har inte riktigt fått ordentlig fart och blivit systematiserat på ett sätt som gör att det flyter naturligt på skolan. Nej. Och det sista projektet är mer specifikt och handlar just om mångfald i examination och se till att studenter på våra program exponeras för olika typer av examinationsformer under utbildningsgång och att de ligger i linje med vad man kan tänkas mötas ute i arbetslivet efter man kommer iväg från KTH. Jättespännande. Ja, och rejäl bredd alltså. Ja. Spännande. Gunnar, det skulle vara kul att få lite motsvarande kort preview på vad som händer på SKI. Ja, vi har valt ut 6 stycken projekt, men jag skulle vilja fokusera i den här presentationen kanske på 3 av dem. Vi kommer börja titta på ombyggnad, kallar det så, ny ombyggnad av ett civilingenjörsprogram, folkhögskoleteknik. Det var ett av de programmen som var med och ledde CDIO-arbetet, där Conceive, Design, Implement, Operate då, i början på 2000-talet då, tillsammans med andra lärosäten. Det har varit ett program där vi har experimenterat ganska mycket under åren, men nu eftersom transportsektorn är väldigt mycket i fokus när det gäller liksom det hållbara samhället, så känner vi att vi behöver ta liksom ett omtag och analysera hur skulle det programmet ha sett ut om vi hade utformat det idag. Och där tror jag att det finns en väldigt engagemang från lärarkåren kopplat till det programmet, och det finns goda förutsättningar och det är ganska spännande. Det finns motsvarande utvecklingsprojekt på andra lärosäten utomlands också som har varit väldigt inspirerande att titta på. Sen kopplat till det här, eftersom vi nämnde verksamhetsstödet här då, så har vi genomfört en pilot då när det gäller granskningen av externa sökande till våra mastersprogram. För de mest populära programmen kan det här vara ett ganska omfattande och tungt manuellt arbete för programansvariga. Och på det sättet som vi gör de här bedömningarna, hur gör man en rättvis bedömning av personer som kommer från alla möjliga universitet, massa olika bakgrunder. Så där har vi börjat jobba ganska datadrivet att försöka förstå vilka faktorer som predikterar studieframgång på KTH och hur väger man dem ihop. Och där har vi jobbat nära verksamhetsstödet, så att där ser vi att vår erfarenhet här och den tidsbesparingen som faktiskt har åstadkommit för PA med vad vi tror också bibehållen kvalitet. Den tror den går att skala upp inom KTH för att skapa då en mycket drägligare arbetssituation för programansvariga, men samtidigt inte börja tumma på kvaliteten. Sen ett annat projekt som löper över skolgränserna är det är en specifik förmåga som heter friläggningsförmåga som man behöver inom mekanikområdet då, när man tar fram inre och yttre krafter på ett system för att kunna så att säga, lösa det matematiskt, mekaniskt. Där har det visat sig i en senare kurs att en tidigare kurs kanske kan stärka examinationen. Och då har vi liksom tänkt så här, men ska vi inte se till att vi gör en bra progression
från den första kursen där det här introduceras till den sista kursen där det används. Så där har vi då kontakt både med ABS-skolan, med ITM-skolan, med de fortsättningskurserna. Hur ska den här kedjan se ut? Och där har vi också kontakt med ITM-lärande så att det här beforskas. Och vi har redan haft en presentation av en tidigare doktorand på ITM-lärande som berättar om spatial förmåga som en förklaring varför vissa studenter kan ha svårt med det här. Så att vi vill att det ska bottna i forskning och inte bara liksom titta på hur vi ska lösa det här, vi som är involverade. Och det hade inte hänt alls utan liksom den här framtidens utbildningskoordineringsparaplyet här, den här bredden. Jättespännande. På tal om bredd. Ja, verkligen. Ja, jätteintressant. Ja, men det är gott att höra, och detta är ju bara ett axplock av alla projekt i totalen då. Jag gillar ju att jobba på KTH, det gör vi nog allihop. Men det är också, man slås alltid av hur mycket kreativitet och mycket liksom, drivkraft som finns. Men också kluriga tänk. Vid något möte så var det någon, jag kommer inte ihåg exakt vem, men som resonerade kring skalbarhet. Alltså, när något ska vara skalbart, antingen kan man tänka sig att det ska gå liksom, istället för att 10 gör det ska 1000 göra det. Eller så ska man kunna göra det för 10 fast vid flera tillfällen. Alltså så skalbarhet kan vara många saker, och det som är ett skalbart projekt innebär inte att alla kan göra det, men att man kan repetera det till exempel, göra liksom parallella instanser av någonting. Så det är spännande både liksom hur vi ser på det här utvecklingssatsningarna men också innehållet i dem. Och tiden går ju väldigt fort när man har roligt. Och jättetack för att ni delar med det och liksom i snabbformat, liksom så här elevator pitch, beskriver de här projekten. Det är ju snart en stor träff. Där kommer ju framtidens utbildning finnas på plats, och där finns ju också beskrivningar i A3-format på de projekten som finns, och där kan man ju också liksom vända sig till de som kommer liksom göra görandet i de här projekten också. Jag tänkte se, är det något ni vill avsluta med så här innan vi rundar av? För att som sagt, vi snart bränt en halvtimme här, det går väldigt fort. Jag kan väl bara skriva under på det du skriver om skalbarhet, och kanske ytterligare en dimension i det där är att man kan skala delar av projekt. Att idéer som kommer fram till exempel i utvecklingen av det här nya masterprogrammet kan man lyfta till en massa andra program. Det är också en form av skalbarhet, så att vissa idéer inom de här projekten kan spridas. Det är ytterligare ett exempel på skalbarhet bara. Ja, jättebra. Jag tror det var dig jag snodde det från, Gunnar, för övrigt. Jag är inte säker, men någon var det som klurade kring skalbarhet, och att det inte alltid är så enkelt som, eller det behöver inte vara så begränsat som vi ibland tänker oss. Att det behöver inte vara lika för alla bara för att det ska vara skalbart. Jag tror att vi ser på det på väldigt olika sätt och läser in olika saker i det begreppet. Jag tror det är nyttigt att vi vågar resonera även kring sånt. Tusen tack för att ni tog er tid. Ni har rätt mycket annat på era bord. Så att det var schysst att ni kunde podda med mig och Per. Per, har du någonting? Vi kommer ju finnas på storträffen som sagt. Storträffen är ett bra tillfälle. Det finns ju också fortfarande medskapande kampanj kring de här 13 principerna där man vill man utveckla, ge förslag och ge alternativa förslag på hur man ska tolka de här principerna, så går det alldeles utmärkt och bidra till den fortfarande. Vi börjar med den på SOCTL-konferensen här i februari, var det Just det. På mars. Ja, den kommer finnas kvar på storträffen också. Ja, jag tycker man kan inte nog liksom poängtera den här inkluderingen som det ska vara. Att vi är inte någon grupp här som driver det här liksom ensam. Vi försöker koordinera så gott vi kan, utan det kommer mycket från alla möjliga håll. Alla idéer är värda att förädla och diskuteras. Det är nog så stor utmaning att samordna och koordinera kunskapsdelar. Och göra det utan en för stor administrativ pålaga, så att säga. Utan vi ska försöka hålla det så enkelt som möjligt. Och det viktiga är att projekten går igång, att vi kan få ut kunskap från det. Just nu. Men då så. Om 2 veckor är podden tillbaka. Det kommer mer info om det. Vi anslår det på internet och på Slack. Tills dess får ni ha det riktigt, riktigt gott allesammans. Och tack till er som lyssnade live och er som lyssnar i efterhand. Ha det så bra. Ha det så bra.
Tack så mycket. Tack så Okej. mycket. Hej då. Hej, hej. Hej.